Välkomna till Svenska Araber, mitt namn är Hisham Kane. Och jag har en gäst vid namn Beyond. Och vi kommer få besök av Ahmed. Där vi ska prata om lite spel, film, serietidningar. Jag får se när han dyker upp. Nu är jag inne på, jag får skriva till honom. Shit. Det är lite kul att få respons på Instagram och sociala medier nu när man rapporterar för fullt om läget i Gaza. Men det är inte det vi ska prata om nu, utan det får dröja lite till onsdag eller torsdag. Idag kör vi bara välkommen, välkommen. Om det är du, Ahmed, så gå in på Discord. Öppnat. Fan vad gött. Med must. Ah, ja, i alla fall. Vad finns det att se? Jag såg den nya Quan Chi-trailern inom Mortal Kombat. Ja. Hans gameplay verkar lite rolig, så vi kan väl kolla lite på det. Han är ju en magiker. Så black magic snubbe, all typ av så death magic, black magic, ja, den här killen då. Ja, det kan man se på det här gröna som är odefinierat vad det kan vara. Han kan öppna portaler också. Demons at my command and we'll talk. Do you think my hand that weak beyond? Fight. Ja, det är lite coolt alltså, faktiskt. Väldigt snyggt. Vad har jag för... Nu har jag 500 vet du det, i megabit per sekund. Så det flyter på, inget lag längre. Skulle det här funka? Anyone who draws power from the Netherrealm is destined to be a god among men. Yeah. Han kommer. Han har nya brillor på sig också, som du kommer få se snart. Du får gärna gissa färg. I had hoped our alliance would be more deadly. All in good time, Shang Tsung. Ja, bra gissning. Fan, det hade jag. Du vet, det var ingen tjej jag var ihop med. Jag tror jag hade de här glasögonen under tre flickvänners tid. Det var sån här Ray-Ban. Köpte dem i Serbien. Men de var så här lite regnbågsfärgade. Jag tyckte det var inte regnbåg, men flerfärgade. Fan, ska jag göra? Ayban! Turkiska Ray-Ban. Ayban! Och sen att det multi... Fan, jag vet inte om jag kan hitta den. Jag vet inte vad modellen. Det här känns verkligen så... Ja, men något åt det här hållet. Fast det flowade liksom ihop med varandra mer än att... Det var den här typen av modell. Ingen brud. Det var, jag tyckte den var coolt, men deras kommentarer nådde mig till slut. Tråkigt nog. Du vet, ibland, jag vet inte, jag önskar att jag kunde vara som Andrew Tate. Wear whatever you the fuck you want. Låt ingen kvinna dominera dig, men du vet, det handlar om kompromisser. Det är inga
Det är så en sund relation fungerar. Man gör kompromisser. Hon gör mycket för mig, jag gör mycket för henne. Och om det där är något man måste offra. Så jag sitter här och suckar åt det. Ah, ja, fuck it. You get the point. Jävlar. Alltså den, du vet, det, jag vet inte, det är inte så brutalt bara som man skulle kunna göra med honom. Har jag förslag? Portaler är ju en bra idé. Men kanske att någonting bets sönder honom på vägen ut ur portalen. Och sen så boxar han det där sista slaget i så fall. Typ att den kommer en orm liknande monster som har honom redan i mitten av kroppen som försöker liksom dra in honom, men sen kanske i och för sig man kan inte dra isär fan också. Ja, det är lite svårt det där. Tänk dig hur många spel de har gjort och komma på allt sånt där. Men han har gjort det här innan så vi måste göra något nytt. Portaler är ju ändå en hans grej, va, så någonting med portaler. Finish him. Det här är Hannibal-serien. Och vad heter den här? Alltså, det är väldigt snygg faktiskt. Men jag har sett innan. Tjena Navs. Idag är det spel, film och serietidningar. Popkultur. Jag tänker att vi bara nördar. Den här Fatalityn är ju klart inspirerad av Hannibal, ska vi säga Glass. Ja, kanske man hittar det. Ja, där. Därifrån Hannibal TV-serien. Sen har du, vad heter den här med Jennifer Lopez och han från Full Metal Jacket som spelar Kingpin. Ja, vet vad, hennes IMDb är inte så jävla lång. Jennifer from the block. Okej. Okay. Om jag ser titeln så kommer jag lista ut den. Okej. Okay. Nej, vänta. Va? Ja, ah, där kommer... Fan också. Aha. Previous. Okej, okay, här. Vi går tillbaka till 2005 kanske? Nej. Ja, ah, fuck. Till och med 2000. The Cell. Okej, okay. The Cell, Glass Scene. Ah, Split Horse. Minns det som igår. Navs, hur gammal är du? (skratt) 34, ah, nice. Är du, känner jag dig förresten personligt? Fan, känns som att du vet, man får höra så här namn ibland. Bara, det är jag som är den här personen eller den personen. Bara, just det. Lite kul faktiskt. Plötsligt blir det era alias, era superhjältenamn. Men känner jag dig sen personligen? Eller har jag träffat dig Navs? Okej, vi kan gå vidare här till... Ah, här. Här har du en...
Jag visar dem. Jag är live ju. Välkommen, välkommen. Beyond is coming from the Beyonder. From the Beyonder. Ja, vet vem Beyonder är? Jag kan visa dem vem Beyonder är. Beyonder. Marvel. Kolla här. Där är... Ja, tror jag inte. Hängde visserligen i Jönköping ett tag med en kille som kallas för Wesker och kör en del live och sånt. Ingen aning. Nej, jag är ingen liveare dessvärre. Jag har testat. Eller nej, det har jag inte alls. Eller? Nej. Nej, inte riktigt. Rollspel. Sen har jag testat att fäktas med sån här silikonsvärd. Inga dildos. Här är jag knark, Janne. Nej, ja, kolfiber är det. Förlåt. Kolfiber. Den är inte så. Ja, just det. Satt knark. Ja, just det, just det. Får se här, här ser vi. Sup, drug Janne. Drug Janne. Vad är det? Man flyttar ännu mer. Jesus. Vad är det? Jag får flytta kameran istället. Vad händer då? Hur många vi har inne? Två stycken? What's cracking, bros? Där då. Och sen flyttar ännu mer. Okej. Okay. Ja, gärna. Vad tycker du? Jag har nya briller. Så tror jag inte vi träffas. Bara för dig. Jag, världen är liten. Ja, absolut. Det är det. Så kan det vara. Vet du, jag har väldigt bra ansiktsminne. Ja, men fuck, nu är ju skärmen i vägen. Så. Okej, ser du skärmen bra? Ser du den här? Det här? Eller det här är ju... Ja, det fattar jag. I alla fall. Skitbra att jag slapp köpa en till skärm. Beyonds kompis var här. Också en följare. Och fixade min dator bara. Så här, alla inställningar. Saker som man missar. Kablar. Man är, ja, du vet. Ja, han... Så att, alltså nu är det, kolla här, vi ser om jag kan spola fram så här. Ja, ah, där är kvalitet. Det är kvalitet. See that, guys? Du, vi måste se början på The Last Action Hero. Okej, okay. Början när han hoppar in i bio? Nej, början på, man får se, det är liksom en parodi, en homage till Dödligt vapen, Die Hard liknande stämning. Det är också Christmas. I början. Hur länge sedan såg du den här filmen? Jag såg den med dig. Fuck me. Ja. Okej, okej. Du, logga in på Discord. Så hör du vad jag hör. Fuck me. Där är det. Okej. Okay. Jag får vänta på Beyond. Men du får jag in med köket. Jag vill inte ha med köket. Du bara har väggen, max. Nu är det precis i linjen. Men nej, det går inte att göra mer wide. Eller jag får bara backa kameran. Jag kan lina mig så här. Där då, så. Hur känns det? Ja, men nu är det ändå med ganska mycket. Eller så gott som. Jag vet, man behöver en bättre kamera. Men får man några prenumeranter så kanske man får råd med det. Jag ska få det sen till julklapp. Julklapp? Vet vad de här... Det var tacksamt. Okej, är du inne? Nej, du måste också dela min skärm. Ah, jag försöker komma in, tror jag. Jag måste säga, bjud in mig. Nej, det var inte ens, det var inte ens bjuda, han. Du behöver inte bjuda in honom. Du kan... det var faktiskt inte ens han, det var min mamma. Jag ska kolla ifall Janne vill komma in. Ja, Janne vill komma in. Helt jävligt, Janne, jag vill höra din röst. Skitsamma. Okej. Eller om det var allt. Om du håller inne kontroll och drar i kanten och cambrutan, kan du dra ut bredden, har jag för mig. Jo, men jag menar... jag kan dra ut... det är inte det bilden han menar, utan han tänker på att... han vill... Om vi kan liksom zooma... zooma ut mer. Widescreen. Man ser lite mer wide. Ja. Mer. Exakt, exakt. Det är ju kameran, den är begränsad. Exakt. Köpte den för den, jag tror den kostar 1 och 2, sån här logi. Nej, det är lugnt. Okej. Dela min skärm. Fuck, jag kan inte göra två saker samtidigt. Ska vi kolla på den scenen? Jag tänkte det. Slater! Vet, kommer du ihåg det där? Ja, han heter ju Jack Slater. Ja. Hans karaktär. Ja. Hör du nu förresten?
Ja, det är Snape, va? Som är the main villain. Nej, Charles Dance. Han Charles är, Dance, är han i Game of Thrones. Pappan till... Pappan, han som dönar skit. Dvärgen. Du. Ta fram Discord. Man säger kortväxt. Jaha. Alltså, vet du vad? Det beror på vem du frågar. Ja. Jag menar, han är en dvärg, va? I Game of Thrones. Peter Dinklage. Men vet du vad? Han slår sönder folk i Hollywood om någon säger att han är en dvärg. Ja, Dinklage har nog spör sönder. Han skjuter en armborste rakt i fejan på dig. Sony. Okej. Fuck. Helvete, varför är den här i vägen? Det är för att du har markerat här. Ta bort den bara. Men nej, men jag har inte markerat det. Alltså jag försöker ju... Ah, skitsamma. Sony A6000. Okej. Ska vi börja showen då? Ja, vi har börjat. Okej. Okay. Ska du kolla på kameran? 6400. Om du söker nytt. Jo, jag söker nytt, men... Jag vet inte, Hassanab, hur mycket betalar han, tror du, för sin kamera? Det är ändå bra kvalitet, kolla på det här. Är du inne nu? Ja. Nej, varför är du inne på, varför är du inne på den? Jag ska länka den till mina vänner. Jaha, okej. Men är du samtidigt inloggad på Discord? Jag kan inte vara inne på Discord och ha... Jaha. För att man hör den här, de är sönder, så att ljudet kommer ut från telefonen tyvärr. Så jag måste höra via Twitch. Så, det går bra. Men jag tänker om jag sätter igång klipp och kommer ut att höra. Jag får liksom 2 sekunder efter, det är ingen fara. Jag tar. Nej, det blir konstigt med reaktionerna. Det funkar inte annars, det kommer ut från höften. Nej, men kolla, men varför har du den inne där ens? Skit i det. Du behöver inte skriva där. Jag kan ju skriva här. Det är för att jag ska höra vad du ska höra. Jo, men du hör ändå sekunder efter. Ja, eller det är att inte höra alls. Men du kan ju höra mer på Discord. Men då, varför funkar det inte, sa du? Jag tar andra, men det funkar inte då. Jag kan visa det sen. Okej. Ja, ja. Skitsamma. Ja, för det står att det är så förbudet nu. Det kommer ut från högtalaren. Kolla här, du vet. Kolla här, han lägger ändå sin kamera så här. Jag vet inte, det är weird för mig bara. Fast, det här är i och för sig klippt. Det här är inte hans... Här kan vi kolla. Kolla, du vet. Det är så weird för mig. Ja. Det kan ändra hela tiden. Ska man göra det? Eller vad är tanken? Skitsamma. Vi går vidare nu. Tänker du på Hassanabi? Ja, exakt. Han lägger sin kamera tvärs över. Han har det snyggt ändå, tycker jag. Jo, men... Ja, det var lite weird ändå. Okej, vi kan stänga ner den. Vi är ute med referenserna. Kör den här scenen då. Jack Slater opening scene. Hell of a way to spend Christmas. This is one hell of a way to spend Christmas. Mulcahy! Sir! Secure the sidewalk! No one in, out! Yes, sir! Ja, den börjar så. Ja, typ så. Nej, vänta nu. Egentligen borde man ju haft även början. Nej, vet vad? Man behöver inte vara så nördig. Fuck it. Det är musiken. Det är dödligt vapenkompositören. Tror jag. Ja, det är samma kille. Damn you! Let the children go! Damn you, remote, let the children go! Jag tar fram skurken här. Tom Lundgren. Nej. Alltså, du vet, ni i New York på, ja. När jag bodde där. Ja, jag säger det. Skolan. Ja, fast inte i skolan. Då var det på sån skräckmässa. Nej, jag menar när du var där och pluggade. Ja, exakt. Då var det sån skräckmässa i New Jersey. Ja. Så var Tom Lundgren där. Som även spelar... skurken Kane i Robocop 2. Jag kan inte höra autografen honom. Jag kan inte höra ett skit egentligen. Vad sa du? Du har en autograf av han som spelar Kane.
Ja, exakt. Fan, jag har packat ner den tavlan. Ja. Ja. Förresten så var han the main villain i Robocop 2. Men, hur sa det? Ja, exakt. Man är lite orolig. Later! Don't even fucking swear, you hear me? You're gonna sit and wait for the real hostage negotiator. Ja, det är det. God damn it, Jack, I'm talking to you. Nej, du, fan Rambo. The last time you pulled this job, did it. Va? Gjorde han? Sylvester Stallone, han skrev den från en novell. Det första? Ja, han skrev den från en novell. Eller sidan. The Predator, menar jag. Nej, han gjorde inte. Predator gjorde han, ja. Ja, exakt. Ja. Ja, men inte. Kan du kolla? Med Rambo? Nej, det var inte precis. Han gjorde inte. Nej. Han gjorde Predator redan. Okay. Ja. Det jag tänkte på Rambo. Är inte det Stallone? Peter McDonald. Okej. Okay. Eller? Jag får att McTiernan har gjort någon Rambo-film. Nej, det heter ju inte Rambo, det heter ju First Blood, såklart. Ja. Vad fan var själva för... Måste söka... Direct by Ted Kotcheff. Okay. Det är en av de bästa filmerna jag har sett. Ja, 100%. Predator är ju Arnold. Ja, precis. Ja, det, eller hur, Navs? Det var därför jag reagerade. Vad var då? Exakt. Vad då Rambo, John McTiernan? Ja, jag vandrar upp dem. John McTiernan. Han är en av de bästa actionfilmerna. Ja. Oja. Vad? Bara för man ska... Nej. Det här är verkligen en klockren parodi på actionfilmer. Utan att han skulle göra fan True Lies egentligen. Men sen så tog James Cameron över. Var det så? Du vet att han är John McTiernan. Hamnade i någon i fängelse. Nej, det är något fakt, va? Han var... Vad? Alltså han har ju... John McTiernan... Fuck. He pleaded guilty to... Okej, här då. He pleaded guilty to perjury and lying to an FBI investigator in regard to his hiring of the private investigator Anthony Pelicano in late 2000 to illegally wiretap the phone calls of two people, one of whom was Charles Rowan, a co-producer of his action film remake Rollerball, then floppade du sönder. He was incarcerated in federal prison from April 2013 to February 2014. During his imprisonment, he filed for bankruptcy amidst foreclosure proceedings for his large ranch residence. Det var synd ändå. Känns som att det fuckade hans karriär. Alltså han fick bara skitfilmer. Rollerball, alltså hur... Hur kan man gå från fucking Predator och de här liksom Die Hard-filmerna till fucking Rollerball? Ja, ska vi säga Rollerball? Liksom showbiz, du vet. Det var som att han behövde pengar bara. Så vet du vad, fuck it. Okej, vet du vad? Vi måste ändå visa John McTiernan. Bra prestationer. Bra scener. Predators bästa film. Fast det här är också en jävligt bra film. Jävligt bra film som är väldigt underskattad för att folk fattar inte. Ja, men då låter vi, kolla, bara spela den här scenen. Yes sir. Eller kolla, bara det här att det är en unge som får en magisk biljett och han hamnar och det kan liksom öppna portaler och så kollar han på sin favoritfilm som är eller den nysläppet av en uppföljare till en filmserie som heter Jack Slater. Och det är Arnold som bara pepprar bad guys och är bästa polisen. Och det blir bara mer och mer överdrivet. Han är som Vin Diesel är idag. Fast på med, vad ska man säga? Pondus. Nej, han är som, hur ska vi säga? Fan, The Rock. Ja, The Rock. Men coolare. Men coolare, ja, coolare. Exakt. Så The Rock är ju liksom... Ja, det här är så överdrivet roligt. Vårtid Arnold liksom. Okej, okay, säga. Yes sir. Han blir beskjutna, det såg vi ju. Och sen en som blir nedhissad. Och så kommer någon och går på alla polisbilar här. Så jävla macho, du vet. På taket, han kan inte bara gå som en vanlig människa.
but a real hostage negotiator. God damn it, Jack, I'm talking to you. The last time you pulled this John Jitterbug popcorn antique ass shit, people lost body parts. Now you go in there and it's your badge. Han son är ju där inne. Jack, I know it's mayor of this great town. You and I've had our little tiss, but this is the lieutenant governor. Slater, here's what I'm doing. When the governor gets here, call me. Slater's attempting to enter. Do not let him in. Repeat, do not let him in. Piece of cake. Are you a farmer? Here's a couple of acres. Hey, you want to be a farmer? Here's a couple of acres. Are you a farmer? Here's a couple of acres. Det är så fan bra one-liner. Det borde White säga. Check 5! There's an officer in the building! I say again! There's a plainclothes officer in the building! Det bästa steget är om man ska göra one-liner. Om Wahid, kolla, hur många chanser har Wahid att göra egna one-liners? Ska vi slösa den på att bara kopiera andras one-liner? Vi har redan gjort det med Serve the Public Trust, Protect the Innocent, Apollo Law. Ja, exakt, det var en homage till Robocop. Ja, men det är bara en homage. Det har ju inte en gång. Men jag gillar att göra det. Bara en gimmick av andras verk. Det blir en gimmick. Det var direkt med en gång. Vi får göra egna original. Ja, exakt. Han hade lärt, motherfuckers. Ja, exakt. Ja, det var inte så hela. Fan vad omöjligt. Ska vi visa dem när han hoppar in i bilen så de får mig kontakt. Nej, här har vi. Now lose the gun. All right, I'm unarmed, so let the boy go. Just one gun, Jack? You gotta be kidding. Han har ju notis. Ja, han jag träffade då. Är det okej? Ja. Is that all, sport? Yep. That about does it. That about does step it. Step away. Chop, chop. Chop, chop. Så säger jag till mina elever. Chop, chop. Tack så gå. Tack så gå i kö. Tack så gå. Chop, chop. Chop, chop. Ibland säger bara, oj! Om de sitter så här och väldigt för mycket oväsen. Jag bara, oj! För det är bara på något sätt hör man det väldigt tydligt. Ja, det är klart. Och också väldigt kort. Din attention direkt. Så där är nog dina favoritfilmer, va? För du kan det utan till. Jag kan väldigt mycket, ja, märker jag. Men det var länge sedan jag såg den. Men jag har sett den här minst 15 gånger. Den på flera år. Oh, unless you consider this a weapon. Det här kommer jag ihåg. Brilliant, Jack. Brilliant. I surrender. Det sminkar han på sig, va? Ja, ja. It's a live grenade. Yeah, right, Jack. Right. You're gonna sacrifice your own child to get to me. I'm very flattered, Jack, but I doubt it. Andy, pick up the grenade. Come on. Show it to me. That's good. Right there. This door can't hurt me, Jack. But this one can. No, Jack, that toy can't hurt the boy. But this one can. Så var det, ja. Det här är så jävla amazing. Hur gammal var jag då? Det här är ju... Jag kom ut 94. Vad säger du? Ja, det här är 93. 93. Ja, 93. Ja, shit. Oh ja. Då var du jag började köra på Rapido. Eller jalla, till min lille slös med tiden. Ja, du är också lärare. Trevligt. Rapido. Rapido. Rapido! Jalla. Ja, jalla kan man också säga. Agil. Ja, jävlar kan man säga.
Vad var det mer? Predator såklart. Ett var Predator. Kan vi visa minigun-scen? Minigun självklart. Där är en, och sen kan vi visa självklart Go to the Chopper. Get to the Chopper. Get to the Chopper. Get to the Chopper. Ja, exakt. All painless is waiting. Det här är en fet scen. Okej, vad är premissen? En utomjording är i djungeln. Och de här är några legosoldater som ska befria några grillan, eller vad säger jag, några gisslan som är fånga hos grillan. De vet inte vad. Jo. Nej, men det kommer sen. De blir slaktade ju av det som kommer. De blev ju slaktade av The Predator. Då är det Predator bara som nej, kommer om. Inte så. Jag vet inte film du har sett i kön. Men jag har sett den här väldigt många gånger. Jag har sett om fucking Predator i kön. Okej, men kolla. Lyssna. Det är så här, de kommer dit. De ser några som redan har dött. Men det här är liksom förra teamet som skulle rädda gisslan. Ja. Okej? Okay? Men sen så finns det gisslan i fången hos en grilla. Ja, hon tjejen typ som är med sen. Hon är inte en fånge, hon är ju med de här grillan. Okej? Okay? Och så dödar de de här gerillasoldaterna för att de mördade alla gisslan. Och därefter så märker de att det är något som jagar dem. Att det är något omänskligt. För den här förra teamen de mötte hade ju liksom blivit flodd. Helt slaktade. Exakt. Hängde från trädet. Träd liksom. Då var, vad fan är det här när de kom dit? Ja, då trodde de att det var gerillan som hade betett sig. Så de bara går in och slaktar de här gerillan med miniguns och granatkastare. Men vem slaktade det gerilla tror du då? Det är det jag menar. Nej, men det är ju fan de som gör det. Och The Predator. Nej, han dör bara de här soldaterna i början. Okej, okay, så man får se när han tar ett början. Okay. Ja. Det är nog bara den nya filmen då. Ja, jag har knappt sett den nya. Jag såg en del av den. Prey var bra. Den var bra. Prey var bra. Ja, men den innan var riktigt Predators. Shane Blacks. Ja. Han är med. Ja, exakt. I alla fall. Okej, så nu blir han ju träffad av något. Där bakom ser vi. Det här har praktiska effekter också. No CGI, guys. Ja, det är med laser. Det är 80-talet. Hur 87 var det. Ändå tycker jag för att vara modern Tolkien klassiker. Hallå? Det är att de tar de här små filmerna, du vet. Hej Ahmed, vi snackar om Predator. Du vet, när de inte hade en dator i kämt kunde de ta de här små 9mm filmerna sen måla på dem i just den just sekvensen just som kommer. Så som du sa att det lyser typ som neonfärg. Det är sjukt. Så de målar lys på dem för att göra effekter på. Det var så de gjorde. Bland annat då. Nu måste du gå in på Discord, för nu är Ahmed med. Ja, Ahmed, hör oss. Tjena bror. Jag hör er debatt via Discord. Det är väldigt dålig ljudkvalitet, jag vet varför. Är den? Ja, men det är mycket klarare via Twitch. Jag lyssnar på Twitch. Är det krisp? Jag hör ju på Twitch och det är skitbra. Okej, är det för att om jag inte delar min skärm så kollar du igenom streamen då också, eller Ahmed? Ja, jag kan göra det. Alltså jag kan stänga av ljudet på skärmen. Alltså det är lugnt, din delning. Okej. Ja, men då så. Då kör vi så istället. Ja. Okej. Jo, vi tänkte bara spela in den här scenen i Predator. Minigun-scenen. Är du med? Ja. Okej, va? Håller ni med grabbar om att det här är en av i alla fall topp 3 alltså machofilmer. Sveriges det alltså manliga män. Ja, 100%. Den liksom och 300 och säkert. Det här förvandlar pojkar till män. Ja, exakt. Verkligen. Det var coola. Nu står det lugnt i 8 gånger. Ja, min jävla sista är besvär.
vad de skjuter på, du vet. Så de bara skjuter för att ha panik. Vad var det något där? Då liksom allt för ingenting liksom, för den är uppe i träden eller bakom dem. There was blood, no blood, nothing. But we hit nothing. Ja, den här Hot Shots 2, manliga män gör manliga saker tillsammans. Sen har vi The Expendables också. Ja, ja, ja. Hot Shots 2. Den är faktiskt jävligt rolig. Hej Ahmed. Är han kvar? Hör du mig? Ja, jag hör dig. Du hade sett Hot Shots 2, eller hur? Ja, men det var länge, länge sedan. Du, alltså snälla, du måste... Jag har inte sett den på 10 år sedan. Helvete, kolla, det här är ju skitrolig film. Är det? Ja, alltså tänk dig när man vet att den här killen som spelar Saddam, han har spelat typ Saddam hela sin karriär. Var? I massa andra filmer. I vilken Saddam? Han är med i Big Lebowski som Saddam Hussein. Jag vet vem du menar. Är han i drömmen? Ja, ja, han ja. Spelar även Saddam Hussein i Hot Shots. Okej, okej. Jaha, det visste jag. Visste du rappen? Eller Avros? Men är det inte han irakiska juden? Ja, eller var han det? Det kanske... vad var han nu? Ska vi se. Nej. Jag vet det där är House of Satan. Ja, nej. Det här är en annan. Det är en annan skådis. Okej, okay? Vi måste se Assassination Attempt. Fighting scene är ju bäst. Den översta video. Ja, vet vad? Den är bara för att man ska komma in i det. Vi kör på det. Okej, det räcker. Charlie Sheen? Ja. Det är hans bästa film. Ja, fan, det är parodi på fucking Bloodsport. Det här är Kickboxer. Den här. Det är inte hans bästa film. Vad säger du? En parodi på... Hör du oss väl när jag spelar klippet samtidigt förresten? Ja, jag hör. Men jag sa, det här är inte Charlie Sheens bästa film. Det är absolut Charlie Sheens bästa film. Nej, Platoon är hans bästa film. Exakt. Platoon är det bästa, exakt. Avros, jag bara pratar om. Ja, jag vet. Jag snackar om, jag tänkte... Nej, okej. Sorry. Han är bästa karaktären där. 100%, vet du vad? Ja. Pluton är hans bästa film. Verkligen. Men du vet vad? Vem som helst den... i Pluton hade varit amazing. Den och Money Talks. Money Talks. Okej, det är också en bra film. Men det här är nog hans bästa komedi då, ska jag säga. Ja, det är klassiker. Det är en klassiker. Okej, kolla här. Så han andra droppar sig så här i lim, spikar, glas. Och Charlie Sheen doppar sina händer i... Nej, kolasås. Major League, just det. Det här är hans bästa komedi. Alltså. Nej, absolut. Men det är en Van Damme-film som de driver om nu. Ja, Kickboxer. Ja, exakt. Van Damme-filmen. Han med huvudet här. Hej Jack. Så jävla löjlig. 5 tiden. Det är så over the top. Kolla här. Han är med i riktiga Rambo. Jag har tagit mina platser. Vad sa du? Han är med i riktiga Rambo. Han är med i riktiga Rambo. Ja, men det är så billigt att han är med i den. Alltså, det är så sjukt. Eller hur? Men det är också där han visar biljetter som att du, det här är mina platser som jag har tagit. Du vet, det här är jävla Black Market Fight Club. Ute på buschen. Underground. Så här, och så kommer han här som att det är legit, du vet. Ja, men ursäkta om jag bokar de här platserna. Oh.
Luke Kang. Är det han Rambo ju? Nav sa att jag som tänker på Luke Kang från första Mortal Kombat-filmen. Jag förstår vad du säger, men jag har hans ansikte så jävla färskt i huvudet. Att jag ser ju ändå, men jag skulle säga att han ser mer ut som Shang Tsung i från Mortal Kombat. Ja, det är MK Shang Tsung. Han ta en movie. Inte han, där. Han tycker jag att han är mer oj. Sen, fan är det med den? Där. En så. Jo, det är ganska likt. Det är ganska likt, va? Ja. Okej, okay. Kan man flytta in den här? Okay. Nej. I did not. Och så gör jag så här, va? Ja, ah, nice. Okej, okay, då kör vi. Fighters are starting to show serious signs of fatigue. They're not moving around the ring as much, they're walking around. Hey, this is where your conditioning pays off. Nej, fuck, det var inte med den bästa. Jag tänkte han knäar honom i bollarna och så spottar han ut två kärnor. Vad får du? Vad får du på IMDb? Hot Shots 2. Okej. Okay. Vänta, får jag säga en sak innan vi kollar upp det? Ja. Okej, okay, innan du söker, Hisham. Ja. Kolla, jag för mig att Hot Shots för oss är en klassiker, men för de som växte upp med den filmen, alltså de som var äldre än oss på den tiden, jag tror den har samma som Scary Movies status för dem. Ja, men det här alltså, är din gamla, det här är innan, det här är en film som kom ut innan Scary Movie, och jag är förvånad om folk, eller vad säger jag, om de var delaktiga. Inte uppskattade. Vad sa du? Men jag menar, jag tror man uppskattar det mer nu än vad man gjorde på den tiden. För att om jag och du pratar om Scary Movie, det är ingen bra film för oss. Men den första är ju bra. Ja, ah, jo, men det är inget som vi hade liksom. Nej, exakt. Jag tänker mer på Hot Shots. Ja, just det. Chang Tsung. Ja, hans karriär är bra, eller hur? Yuki Tagawa. Vad sa du, Hassan? Hör mig bra, bror? Vilken? Ifall du hör mig bra. Jag hör ganska dåligt. Det är för att det är Discord. Men via Twitch är det jättebra. Men jag stänger av Discord, då hör jag jättebra via Twitch. Men jag vet inte varför det är dåligt via Discord. Det är bara, ifall jag hör via Twitch, då är det liksom tre sekunder efter. Ja, exakt. Jag hade lyssnat via Twitch, men det är bara att det är delayed. Ja, exakt. Men vi kör via Discord då så mycket vi kan. Men du, Ahmed, kolla här. När det gäller Hot Shots. När jag jobbade på asylboende så hade jag iraker som bodde där i bergen. Och då var jag ändå noga med att fråga bara, har ni sett Hot Shots? För jag undrar om det var en film som man censurerade i Irak under Saddams tid. Ja. Tror du det? Nej, jag har svaret på det. Jag behöver inte tro. Ja, du vet att det var så? Nej, alltså alla filmer var censurerade under Saddams tid. Alla filmer? Allt var censurerat. Du är sin propaganda. Okej. Vad sa du? När ni pratar samtidigt så hör jag inte, för att Discord är skitkvalitet. Okej, sorry bro. Nej, men det jag menar är Avrosa, att Tick Lude är samma sak. Du vet att han äger liksom hela filmbranschen. Han är ju propaganda över hela Europa med alla filmer. Ja. Men kolla, det här med Irak i 90-talet, när Irak blev sanktionerat, då liksom fick inte iraker tillgång till satellit-tv. Så du vet, man kunde bara kolla på stats-tv. Så det fanns 2-3 kanaler som staten ägde. Och specifika filmer valdes ut för att sända. Mm.
Vi kommer ihåg de filmerna. Fanns det vissa filmer som kom ut, menar du? Ja, kolla. Så Irak, vi snackar 90-talet. Vi pratade om 70-60-talet. Vi pratade 90-talet specifikt. Det fanns 2-3 kanaler som var stats-TV. Som var ägda av irakiska staten. Okej? Ja. I dem hade du nyheter. Det var din enda access till nyheter. Det var din enda access till musik. Det var din enda access till religiös snack. Alltså lectures. Mm. Och det var din enda access till entertainment film. Och ja. I de kanalerna kunde du kanske se Kickboxer. Eller du kunde kanske se Terminator 1. Men då var det... Då allt som var anti-Saddam eller anti-Iraks politik var censurerat. Okej. Okay. Men det är inte bara hot shots, utan alla filmer som var politiska var förbjudna. Okej. Då var det ju ändå en rolig grej att jag kunde visa dem det här. Och de blev ju lite... Det var en som blev lite så här... Han tyckte att det var liksom lite haram. Han bara haram. Men samtidigt, du vet, han hade svårt att inte skratta åt det. Ibland när man säger haram, alltså man menar inte att det är haram, utan på arabiska det är som att säga det är syndlag. Ja, exakt. Ja, men det var mer den kontexten jag uppfattade. Ja. Nej, men kolla, det finns ju folk som ignorant gillar Saddam Hussein. Mm. Förstår du? Vad sa du? Det finns ju folk som på ett ignorant sätt tror eller tyckte Saddam var bra för att de levde inte under hans tid. Ja, nej men exakt. I Irak finns det mycket nostalgi för människor som är födda efter invasionen. Kom ihåg att majoriteten av iraker har inte levt innan invasionen. Mm. Alltså en stor skala av iraker är födda efter 2000, år 2000. Så 2003 är många födda. 2003 då är du 20 år gammal. Mm. Om du är 20 år i Irak, du har inte upplevt Saddam Husseins tid. Så det enda du hör är ju förfinade berättelser på sociala medier om hur bra Irak var, hur säkert Irak var. Men du ignorerar om 90-talet och sanktionerna och allt. Ja. Okej. Okay, så det finns mycket ignorans om det. Jag förstår. Jag tänker så här, då är det viktigt att du ser den här scenen. Okej, okay, för du kommer inte ihåg det här. Men kolla här, Dan har i kylskåpet. OD Iraqi Beer. Var det något du såg i Irak, eller? Nej, alltså det finns irakiska... Det finns inhemska irakiska öl. Det finns inhemska irakiska cigaretter och sånt. Men det heter inte Oldie Iraqi Beer. Ja, klart. Och sen har du Falafel Helper. Microwave Bull. En rolig sak. Yeah. Iraker hade inte mikrovågsugn. Ja, men då är det ännu mer stor fuck you alltså till Irakier. Okay. Ja, hela den filmen. Ja, 100%. 100%. Alltså, det var sån nyans i det. Du vet, hela den filmen är amerikansk propaganda i slutändan. Ja, det är klart det. Men det finns ändå, kolla här, man får uppskatta det för vad det är. Man behöver inte ta allting på så här blodigt allvar hela tiden. Men man ska ändå ha det i bakhuvudet liksom, vad det är för syfte bakom det, såklart. Nej, men också det beror på vem du är. Om du är till exempel en irakier som... det här kom ut under sanktionerna. Om du är en irakier som lever i Irak under sanktionerna och en 500 000 barn dör av hunger och sen du ser den här filmen. Exakt. Spelar ingen roll om du gillar Saddam eller inte. Du kommer inte uppskatta den här filmen. För det är narr av Lidl, alltså irakiers Lidl. Men om du är en amerikan som lever i det här Germanic Core, of course... Du kommer kunna lätt säga att det bara kommer att uppskatta det. Jag som växte upp i Sverige, jag tyckte om den här filmen för att jag hatar Saddam Hussein. Ja, men precis. Och samma här. Det var det jag växte upp med. Liksom. Att han var ändå en som fuckade upp hela Irak. Med sin han var blodtörstig diktator och jag hade inga problem med att man gjorde några av honom. Nej, precis. Den här kom också ut, var det också 91 eller något sånt, va? Ja, den här kom ut alltså, jag tror, kolla det, var det 95, 94? Vet. Nej, 91. Nej, det var tvåan, förlåt. Ettan menar jag. Tvåan kom ut 93. Så det här är höjden av sanktionerna. Just det. Ja. Okej, kolla här. Han har också milk chocolate. Är det något konstigt med milk chocolate? Det tror jag inte. Och sen så ska vi se här, vad han andra delar. 2% i kamelmjölk.
Ja, men det är roligt. Det är racist as fuck, för att det man antar att människor dricker kamelmjölk. Det är som att säga att amerikaner dricker grismjölk. Exakt. Eller som att säga en bal när de hade innan här i Sverige. Men för att vara rättvisa, för att vara rättvisa. Det när de hade en bal. Vad sa du? En bal. Vadå en bal? Nej, ja, men man hade ju redan typ samma sak. Ja, man hade en boll. Ja. Ja, men vänta, får jag säga en sak? Ja. För att vara rättvis. Ja. Det finns i till exempel Saudiarabien så finns det kamelmjölk. Voilà, är det gott? Jag kan tänka mig att det, alltså jag tror absolut att man kan dricka kamelmjölk och beduiner eller du vet de som rider på kameler. Nu kanske är lite beduiner som blir på kamelar. Nej, alltså kamelmjölk existerar bland beduiner och det finns, du vet, de här food tourists som åker till Abu Dhabi, Arabemiraterna, Saudiarabien, de äter kamelkött och dricker kamelmjölk. Ja, kött vet jag. Mjölk, jag vet inte hur det är, aldrig liksom... I Australien dricker man kamelmjölk och äter kamelkött. Men där äter de krokodiler också. Jag vet inte vad jag förväntar mig för bilden att det är vitt. Här, du hittar i Sverige också. Klicka på första länken. Det fanns tydligen i Sverige. Oj. Känner vi inte vad kamelmjölk eller kamel gör i öknen när den inte har någon mat? Måste äta. En spyr upp och äter upp det. Ja. Just det. Order some, Hisham. Så du vet vad det smakar. Order some. Oh shit, vad dyrt. Det är fett dyrt, va? Han är som Homelander. Vad är det? Nej, alltså jag ska väl. Det ser jävligt gott ut. Jävlar, vänta, det ser vitt ut. Det är vad det är. Vi beställer fan till nyår, Hisham. Fucking tapetfärg. Vi beställer till nyår, så ska vi byta dem. Kan vi göra Jo, här är Aunt Jemima. Nej, Aunt Jamal. Aunt Jamal, det är som stark sås. Det är istället för Aunt Jemima, du vet. Så det är en parodi på en film bara. Vet du den filmen? Alltså, det är mer en parodi på serien som mjölk. Ja. Ja, hej, jag sökte på Google how does camel milk taste? Kolla vad jag fick fram första resultatet. Jag skrev det på chatten. Okay. Tastes just like milk because it is milk. It does have a distinctive taste, slightly salty. Some say but also smooth, refreshing, fulfilling. People are surprised when they first drink it because they don't know what to expect. Det är värdelöst. De bara säljer mjölk säkert. Okej, i alla fall. Aunt Jemima. Det är det. Ja. Kan vi gå vidare? Jag vet inte vad det står där. Var någonstans? Jo, här kommer det. Stopp. Pausa. Hungry Nomad. Yankee Dog Roast. Can be microwave. Vad fan går ner om? Jo, men det här är en parodi på Saddam Hussein. Ja. Har du inte fattat det? Det är Saddam Hussein. Men vet du... Vet du vad roligt är? De ändå humaniserar Saddam lite som att han går in och äter från kylskåpet. Han hade 5-star personal chefs 24-7. Det är som att han går in i kylskåpet och plockar ut lite mat. Mm. Ja, han är en every guy man liksom. Han ägde hela Iraks resurser. Han var biljonär alltså. Ja. Kolla här, ändå bra face har han för Saddam Hussein. Okej, vi kollar här nu. Kolla här. Där detaljer slutar. Så han försöker bli attackerad nu av någon Navy SEAL. Jag vet inte vem den bästa Saddam vi har sett. Ja, i picture. Sådan, ja. Fan vad de gör det. Han har bättre kropp än mig. Är det en preacher? Inte preacher. Hitler. Hej, kan du lägga micken lite närmare Hassoni? För att jag har jättedåligt. Okej, du får komma närmare. Okej, Avros.
Han suger av sig själv med dammsugan. Hisham, Hisham. När det kommer till Discord, är det samma mic du använder för Discord? Ja, vänta nu. Jag tror du använder den micken. Vänta, vi kollar. För att Twitch är crisp as fuck, jättebra ljud, men Discord låter för jävligt. Alltså jag får inte öron. Vänta nu. Utmatnings... inmatning. Så, är det bättre nu? Vänta, prata lite. Hallå, hallå? Åh, shit, så mycket bättre. Ja, tack och lov. Den är liksom gott på ögon default. Är bättre nu? Ja, mycket bättre. Fan, gjorde du det igen? Men det var inte inställd på här, jag vet inte varför, men kanske inte. Ja, herregud, alltså jag höll på att hoppa av för att det andra ljudet var för jävligt. Ja, Jesus. Ja, det är bra att du säger det då. Det har du sagt i och för sig, men nu vet vi. Ja, så jävla typiskt 90-talet för ner någon genom att feminisera dem. Ni tar er fan hur man saknar. Ja, verkligen. Okej. Lägger upp i smulorna och så bara... Det är bara en märkig dag där. Nej! De klippte här. För du vet, jag kommer ihåg den här filmen så nästan frame by frame. Men här får man se honom med fortsätta först. En gång till. Vet. Och sen så lägger han sig och då till när klappar han händerna. Ja. Han gav hunden maten. Ja, exakt. American Satans. Är du? Ja. Bror, Avros. Ja. Yeah. Det var troligt om vi gjorde en commentary track till min kortfilm. Fucking Vorix. Vad menar du? Vad menar du? Han snackade om sin första kortfilm, Vorix. Ja. Om att göra en commentary på den. Du vet, att vi bara pratar från scen till scen. Vad det här betyder. Ja, det är absolut. Absolut. Det hade make more sense än Nacho så. Jag svär, alltså jag tror att det har varit kul, för det är många frågor. Du vet varför jag gjorde som jag gjorde och hur jag gjorde. Nej, du känner måste gå in på Vimeo. Aha. Och det är inte Warwick. Ska vi ta det idag? Ja, den är 20 minuter. Vi gör så här, vi kan ta våra kortfilmer någon dag. Fan, vet du vad? Jag ska skicka inte. Du, kan du redigera om? Jag måste skicka den till dig, Ahmed. Vendigo. Ja, skicka den. Jag gjorde. Skicka den. Jag skickar den. Jag lovar att skicka. Jag ska ju bara visa dem fan en scen ifrån filmen. Men kan vi göra då? En scen. Aj, grabbar, den här gjorde jag när jag gick filmskola 2007-2010. Och det här var sista. Nej, jag måste gå in på och skriva mitt namn. Ja, inne på Vimeo. Ja, fuck it. Du kan skriva mitt namn. Men hur stavar du Warix? W-O-R-I-X, tror du där? O eller A? O-O. Ja, men... Warix. Jag kommer ihåg den filmen, jag har sett den 2-3 gånger. Ja. It is not rated, log in to watch. Exakt, den är rated. Nej. En fråga bara, hur kommer det sig att du la upp den på Vimeo men aldrig på YouTube? För att när jag la den på YouTube, den blir bannad bara för att den var för fucking våldsam. Så jag la den på Vimeo bara för att ha den in the clouds. Det här var 2010, bro, tänk dig. Vi kör Warix. Ja, vi sparar fram. Vänta, vad skrev Navs? Vad skrev, vad är det?
Vad menar han? Om vi ses nu när jag är inne på YouTube, slår mig. Okej, vänta. Navani Productions. Fuck, kanske. Kan vi inte bara kolla på den först? Jo, vänta. Jag vill bara se, om jag känner igen honom. På YouTube, sa han. Intervju med mig. Var det där på YouTube? Jag skrev inte på YouTube. Eller? Ja, fuck. Ja, det står det. Ja, där nere. Navani Productions. Det blir intressant att se vad det här är. Ja, ta kanalen. Vad är det för något? Video. Vad är du, Navs? Klicka på video. Hello. Han sa R99 senaste. R99 senaste. Ta video. Klicka på video. Där uppe. Ja. Nej, alltså du klickar. Ja, ja. Nej, jag... Eller då? Du tog det från Skön snubbe då. Det är inte Drive, det är från Only God Forgives, va? Den låten är från Nej, Pusher. Nej, det är samma regissör. Den är från fucking Bronson. Bronson är det. Ja, just det. Ändå roligt att jag känner igen de här kidsen. Nu är de vuxna. De är vuxna, bror, ja. Alltså de här ungarna, alltid när de ser mig, de säger bror Hollywood. Fan, det här var en svår scen att filma faktiskt. För att de lyssnar inte den här läraren. Pausa. Hon vill inte vara med egentligen. Varför ska jag vara med? Jag behöver en lärare, snälla. Du ska bara säga några ord. Så hon, du vet, hon bara spissat. Hon bara tog manus. Hon bara, jag gör väl det här. Jag ville bara fråga, sen vi kan fortsätta. Jag ville bara fråga Navs, är det din kanal, alltså? Är det du? Okej, men jag hann inte titta, men vad gör du på den kanalen? Livestreamar du eller är det commentary? Vad är det för något? Vadå? Jaha, frågar du? Ja, okej, du frågar Navs. Ja, för att du kollade ganska snabbt, jag såg inte vad som hände. Jaha, nej men... Jaha, musik. Ja, vi får lyssna på det nu. Ja. Ska jag lyssna på det nu? Vi får ju ta först... Warex, tänkte jag. Men vi vi tittar på den efter. Vad fan, här får man se liksom två pojkar innan man får se dem parallellt sen. 10 år efter. Vänta, skippa inte över det där. Det är den bästa delen. Skippa inte över det, ja. Du vet, dialogen är ju rolig. Låt oss titta på det är bara fix din dialog, bror. Hishas, backa. Du är asdolig, man kan inte ens höra något. Backa från början, jag ber dig. Hör jag så? Är du med här? Ja. Hör jag inte. Vad är det? Nej, alltså en mer tillbaka. Ja. Så, förstora skärmen nu. Det kommer komma ju, det kommer komma. Det är såhär... Kolla på honom. Donovic, du vet hur viktigt det är att... Donovic! Du, Donovic, den där läxan du fick med förra veckan, har du gjort den? Donovic, han är svart. Donovic. Jag fick det från, du vet... Jag fick det från Inglourious Basterds, du vet. Jag bara tänkte, vem är Dodovic? Och så sen, ja det är den. Det är coolt namn ju, kom igen nu. Jag var 17 år. Jo, det är coolt namn, men inte för en utopier eller eritrean eller vad det är. Jag vet. Det var inte bästa castingen, okej? Okay? Jag var själv. Nej, alltså. Det är det som gör det bra, jag skojar med dig. Alltså, ja, det är det som jag vet, och... jag vet. Alltså, Avros, alltså, du var den första som såg den här filmen innan jag la den i skolan. Fortsätt, jag älskar den här filmen. Varför svarar du aldrig när jag pratar med dig? Varför gör du så? Han säger, autoritetsproblem. Det är exakt det jag hade när jag var liten. Jag har svårt att lyssna på lärare och poliser. Och det är det han har. Han kan inte lyssna på autoritetsproblem. Hans kompis kollar bara på vad the fuck is going on. Jag säger bara så här. Jag har aldrig hört en ung i den åldern uttrycka sig på det sättet.
Men... Nej! Ja, men är det inte meningen att göra något, något unikt? Något originellt? Nej, det är det som gör det som gör det roligt. Du blir så triggad. Nej, du är ju brother, det är det som gör det roligt att han ens säger I have authority problem. Ja, verkligen. Exakt. Det här är en faktiskt cool shot jag är faktiskt stolt över. För jag använder liksom en dolly som jag byggde av en barnvagn. Kolla här. Ja, men vet du vad det coolaste är? Det är ändå att du fick upp, du fick hon läraren ställa upp. Ja, bror. Jag var som Tarantino när han var ung, du vet. Jag var så på... Jag måste texta den. Du måste höja från Vimeo, är det på högsta hischen? Mm, ja, det är dåligt ljud, det är dåligt ljud alltså. Ja, kolla vad nabbs sa. Let the black dude have issues with authorities. Sa han det? You'll see what issues he has, okay? This, det vill se liksom. Det är så sant, det är så stereotyp. Han vill inte spela fotboll med sina vänner. Så han sa lite mystisk musik och sen bara 10 år efter får vi se den vita killen liksom. Den som ville spela fotboll. I Captain America, tror jag. Vem var det här i innan menar du? Det är den vita killen som vi spelar fotboll med, den svarta killen. Ja, han som var nu vid bänken. Ja, men det är 10 år efter. Nu är de vuxna. Får vi se han 10 år efter? Sen får vi se den svarta killen. Ja. Yeah. Är det här en white guy? Ja, han från början. Jo, men Hishab, det var ju två pojkar. En svart och en vit. Jo, okej. Vet vad? Okej. Det här är köp faktiskt. Ja. Okej. Sorry. Tror jag, jag bara fick okay. Jag fattar. Han var lite mörkare. Ja. Men det är ändå lite racist att låta the black guy have issues with authority. Well. Det här var 2008, du vet, när inte woke fanns, du vet. När fucking white Oscar fanns. Det är innan det, du vet, man kunde göra vad fan man ville. Kolla här. Ja. Bara hitta en grej från ingenstans. Den hittar honom. Fuck me, vad är det här för något? Det är actionen här alltså. Han lyckades till och med få tag på en fucking polisbil ju. Nej, det där var nice shot. Vänta, spola tillbaka. Okay. Skit nice shot. Vänta, backa lite. Voilà. Ja, kolla när han går, vänta nu. Alltså med tanke på equipment du hade, det där var nice. Ja, bro, det här en kamera. Organisk, vet du det? Ja. Följning. Ja. Jag var lite bror, men ändå, jag hade det inne. Nej. Pausa lite, Hisham, när vi pratar bara pausa lite. Så. Nej, jag snackar mer om the glare. Solen. Ja, the glare. Ja, det är sant. Jag använder mig av naturlig glare, du vet. Ja, idag man gör detta post-production. Ja. Man kan skapa det fake, men det här är ju naturligt. Ja. Jag är helt naturlig glare, exakt. Det är så det ska vara som fucking Tarantino lärde mig. Men du fattar att idag en iPhone kan filma, alltså ha bättre kvalitet än den kameran. Självklart. Ja. 100%. Du vet vad det här var för något. Berätta lite om den här telefonen. Okej. Det här är en liksom Bang Olufsen flipphone som var före sin tid. Kom ut limited edition. Ja, exakt. Och det jag gjorde var, i och med att den kostade 25 000 så gick jag till Bang Olufsen butiken. Och där sa jag, jag ska göra en kortfilm och jag vill sponsra era nya telefon genom att ha med den i min film. Liksom. Gud, så min gamla veckaklocka. Du kan få en prototyp, men du får panta den för 2000 kronor och så. Så jag gav dem faktiskt 2000 kronor så jag fick ha den i en vecka. Det är coolt, och att jag hade med dem. Ja, amazing. Alltså speciellt den här Bang Olufsen-telefonen. Alltså det här är en rare item idag. Ja, verkligen, ja. Jag gick in till dem och jag bara, att det ska vara med i en film. De bara, ja, självklart. De ville bara ha lite pant på att de skulle få tillbaka den. Vad fan är inte telefon? Skriv 2010 bara. Skriv 2010. Ja, alltså jag vet inte som du kan... Jag vet inte som... Ja, där är den. Serene. Ja. Ah. Den var kolvaren, du vet. Och fan, ja, är det ju som en science fiction-grej, du vet. Som det inkal, typ. Ja, ah, speciellt för den tiden, alltså. Ja, verkligen. Oryx. Ja, men kolla vad man säger. Bra entreprenörsanda. Snällt av man. Ja. Tack, Navs. Men, tack. Men, som sagt, jag var 17 år bara. Jo, men får jag fråga en sak. Var det inte det här 2009? Var det verkligen 2010?
Den filmade 2009, men jag la upp den 2010. Ja, ah, exakt, exakt. Ja, för här ser vi att när jag skrev 2010 så fick jag ändå upp den. Ja. Yeah. Okej. Vänta. Hej. Egentligen, nu skulle han träffa en tjej, men jag och hon, du vet, vi gjorde slut. Så jag var tvungen att byta det till en liten fucking kille sista sekunden. Sorry. Jag var tvungen, inte nu då, sen den han ska möta. För nu är det ett intro på den svarta killen då. Vad som har hänt 10 år efter. Ja, just det. Det här är helt galet egentligen, som 17-åring. Kolla på det här, kolla på det här. Oh shit, vad släpper de, vet, men jag får inte visa för mycket. Vi ser han 10 år efter, kvalitetsproblem, va? Så vad händer det här? Pausa, när du pratar, pausa, för att man hör ut alldeles. Jag pausar en sak. Nej, det som är roligt är att vissa shots, tror du eller ej, är extremt coola. Voilà. För att, ja, men alltså kolla till exempel den shoten när han går här i parkeringen, garaget. Mm. Ja. Där du kan alltså det är en blandning mellan Uwe Boll och Tarantino, om du förstår vad jag menar. Tack för det, Jean, tack. Det är mycket Tarantino, ja. Uwe Boll, ja. Alltså, men det är den här, vad heter det, Rampage? Det är en sån riktig shot från Rampage. Ja. Kolla, jag skulle säga han, vet du, han som blir pusher? Nicholas Winning Refn. Nicholas Winning Refn. Och vad sa du för exempel, det första? Vad sa du? Vad var dina exempel, sa du? Tarantino? Jag sa en blandning mellan Uwe Boll. Uwe Boll, ja. Och Tarantino. Ja, det är ju det, ja. Lite. Ja, men det är nice, är det. Det är nog klassiskt. Fan, vet vad? Vi kanske ska göra så att vi kör en review på den här. Okay. Eller commentary. Kör. Jag skulle träffa en snygg brud egentligen, men jag fick ta en kille istället. Ej, grabbar, ännu sjukare var att det skulle vara en sexscen egentligen. Hon bangade ur, så jag var tvungen att byta det till en fightscen. I alla fall, kolla. Hon var smart som bangade ur. Sexscen för noll betalt. Inga pengar. Inte träffa, du fattar ju inte Nav. Hon skulle vara med i, hon var en karaktär i filmen. Hur skulle sexscenen se ut? Hon ballar ur. De skulle pippa in i en studio där. Men hur skulle du göra det? Men hur skulle det se ut när de pippade? Jag hade det, alltså fan, storyboard och allting. Hon skulle rida honom i liksom stolen i studion. Och så skulle man se det som en fast silhuett. Okay. Du vet, från fönstret. Så skulle hon bara liksom störna som fan tills det blir liksom ånga. Sen ser man hennes fötter, du vet, som i, eller hennes händer som i fucking Titanic. Okej. En fråga. Hur gammal var hon? Ja, hon var 17-18, du vet. Var hon 17 eller 18? Alltså jag var ju 17-18. Ja, jag vet. Jag försöker inte, det är inte min poäng. Jag försöker komma till något annat. Hur gammal var hon? Hon var 17. Okej. Och skulle du visa något eller var bara liksom... Nej, jag sa att jag skulle bara visa händer och ånga på effekter och någon sorts stönar. Men ja, hon gjorde slut sen. Ja, men det är, jag får säga en sak. Det var, du vet att... Så hon skulle inte visa något naket alls? Nej, inget naket. Men då är det inga problem. Så den här franska regissören som gjorde den här filmen om de här lesbiska tjejerna, tydligen de var 16 år när de gjorde nakenscenerna. Men det är Climax? Eller vilken tänker du? Jag vet inte vad de heter. Det är en tjej med blå eller rosa hår. Det är två lesbiska franska tjejer. Den är ganska känd. Den blev Oscars-nominerad. Du kan kolla upp den jag pratar om. Men tydligen, jag visste inte det. Jag kollade på den för 10 år sedan. Och sen fick jag reda, så här 5 år sen fick jag reda på att de här tjejerna, när de spelade in den filmen, de var 16 år gamla. Och alltså, det var hardcore. Oj. Jag vet ju, det finns en film. Men man kom undan med mycket i Frankrike, tydligen. Ja, det finns en film där en kvinna blev våldtagen på riktigt. Vet du vilken det är? Va? Ja. Vad menar du? En stor film som folk inte förstod, hon blev faktiskt våldtagen. I filmen? Ja. Vänta, hur? Vänta, du måste ge kontext. Nej, det var länge sedan. Jag kan kolla på det, för det är cool scen.
Ja, det är sant. Vet du vad? Ska vi ta det sen? Okej, okay. Men kom ihåg det bara. Vänta. Hur ska är det Climax du pratar om? Nej. Release of actress got raped on movie. Den här är det. Last Tango in Paris. What? What? Bertolucci's legacy. Bernardo Bertolucci, who died on Monday at the age of 77, has received widespread acclaim for his decades of filmmaking, winning Oscars, Golden Globes, and the first ever honorary Palme d'Or. Ja, i alla fall, min franska heter bäst. Men vänta. Nej, Marlon Brando var det, ja. Marlon Brando rapes actress Maria Schneider's character, Jean, using a stick of butter as lubricant. In a 2007 interview with the Daily Mail. Ja, så det här var ju en av Marlon Brando. Okej, men jag får fråga lite frågor. Behöll de rapes-händelse, alltså scenen i filmen? Ja. What? Ja. Det är ju som den fucking Brandon Lean. När han dog på riktigt. Vänta, du måste stänga av din... Jag hör dig nu. Men vänta. I felt a little raped by both Marlon and Bertolucci. Vänta, vad är det vi pratar om nu? Alltså, hur är det rape? Alltså, var det en del av skriptet? Alltså, var det i manuset? Har de inte läst manuset? Fuck, vänta bara. Eller gick de... Eller gjorde de saker som inte de hade kommit överens om? Ja, du vet vad? Jag måste läsa. Jag måste påminna mig själv. Because you watch her on-screen humiliation and rage, to be real. I wanted Maria to feel, not to act, he said. Brando didn't actually penetrate Schneider in the scene, but it was an incident of real sexual humiliation nonetheless by all accounts, and in a time of reckoning around sexual misconduct, misogyny, abuse of power in Hollywood, deserves to be remembered. Ja, det är fan sjukt alltså. Hollywood är perverst alltså. Det är så jävla korrupt. Men vad var det? Kolla här, I wanted... Okej, men vänta, vad står det? Att hon... Blev hon penetrerad? Nej, tydligen inte. Men alltså, man kan bli raped utan att bli penetrerad. Men en sak bara. När hände detta? Vilket är det? 70-talet? 80-talet? 90-talet? Ja, vad är det? När kommer den här filmen nu? För att... Alltså... Efter det som hände med Harvey Weinstein... 1972. Ja, men jag köper det. Alltså. Det var en helt... Det var en helt man brydde sig inte om skojsar. Ja, nej. Alltså, det spelar ingen roll. Alltså, inget räknades som rape. Rape var en vardagsgrej. Ja, eller hur? Okej, vänta. That scene, vänta. The infamous scene occurs about halfway through the film. Paul and Jean are already lovers, but Paul... Alltså, ni, vad heter hon, franska tjejen i Bond-filmerna? Alla bra, ja, alltså... Jag har inte så bra koll på Bond-filmer längre. För att hon var med i den filmen jag snackar om, den här franska. Ska kolla det. Jaha, du snackar om Irreversible. Nej, det där är Monica Bellucci. Okej, det är sant. Vänta, James Bond. Vad kom vi in på rape? Jag fattar inte. Nej, men du vet, vi snackar om att... Nej, vi snackar om din film om sexscener, så jag pratar om att den här franska filmen, de använde... Två minderåriga tjejer. Ja, fast det var hardcore, alltså literally. Det var riktiga sexscener, det var inte bara nudity. Ja, okay. En av de franska tjejerna blev väldigt känd, alltså hon heter, vänta, jag ska hitta hennes... Lia Seydoux, om ni vet vem det är. Seydoux. Lia Seydoux. Nej, vet jag inte. Hon är i Bond-filmen, hon... Lia Seydoux. Hon är modell egentligen. Ja, jag ska ge dig hennes här. Jag klistrar in det i chatten. Hennes namn. Nej, nu fick jag inte upp den. Nej, jag skrev hennes namn i chatten. Här är den. Jag hittade filmen. Den heter Blå är den varmaste färgen. La vida. Ja, hon. Blev hon våldtagen? Eller vad sa du? Nej. Men hon var minderårig. Var det hon som var? Eller va? Kolla, ta det, kopiera det jag sa. Jag skickar det nu en sak. Kopiera det på IMDb.
Okej. Okay. Okay. Det här måste ni veta, för det här är fucking sjukt. Jag visste inte om det här. Blue is the warmest color. Ja, exakt. Ta den. Klicka på den. Okej. Okay. Ska jag kolla trailern? Okej. Okay. Så, vänta. Innan du kollar trailern. Den får bra betyg. Ser du det? Ja, 7,7. Ja, exakt. Men kolla här, kolla här. År 2013 kom den ut. De spelade in den 2012. Vissa ser till och med att den började 2011. För den är 3 timmar lång. Den hade många cuts. Den var NC-17. Sen blev den R-rated. Bla, bla, bla. Men om du kollar åldern på de här actresses, de två som är helt nakna hela tiden och har sexscener. Ah. Hon, Lia och Adele. Mm. En av dem var 16 år bara. Oj. Jag tror det kanske är hon. Klicka på Adele. Klicka på Adele, hennes namn där. Adele, ja. Ja, ah, precis. Vad står det om, kolla när hon är född. Kolla när hon är född. 93. Okej, 93. Sen kom den ut 2013. Då var hon 20, visst? Vad står det att den kom? Ja, där, 2013. Ja, precis. Ja. Exakt. Och kolla Lia då. Nej. Jag läste en artikel om det. Ja, men det 85. Det är något fattat. Nej, men det kan inte vara hon. Nej, men kolla, skriv det namnet och sen skriv controversial så här, controversial. Alltså det finns en controversy där när någon underåring, någon var bara 16 år och spelade in en sexscen i den här filmen. Ja, jag kommer ihåg att jag läste om det. Ja, ah, här står det. IndieWire. Intimacy coordinate couldn't help insane. Blue is the warmest color production. The way we shot this film was just insane. The guy is just nuts, said Sido, referring to controversial director Abdelatif Kishish. The famed 7-minute blue lesbian sex scene required over 100 takes for a single shot and took 10 days to film. Menar du allvar? 10 dagar för att spela in en sex scene. Ja, just det. When asked now almost a decade later if an intimacy coordinator would have changed the dynamics on set, I'm not really offering up a shocking laugh. She added, it was beyond, it was the whole film, not only the sex scene, that the way we shot this film was just insane. The guy is just nuts. Legal action against Sado for sharing slanderous information about the set. The leads have been adamant about what discomforting experience shooting the movie was, and Kishish continued to drum up controversy with his sexually charged Mektub films in the years after. Okay. Ja, vet du vad? Jag får hitta det när jag hittar det. Det var någon också, en controversy att om man använde en 16-åring i en nakenscen i just den filmen, men tydligen att det inte är olagligt att ställa upp i filmer och i Frankrike. Okej, okay, så 19 och 28. Exakt, exakt. Det, 19 är väl ändå... 19 är vuxen. Ja. 19, det är det jag menar. Jag snackar om en 16-åring. Men jag kommer hitta det, jag ska söka mig fram. För att det fanns fler sexscener i den filmen. Ja, okej. Okay. Okay. Hela filmen är en sexscen. Hela filmen är en sexscen. Ja, ja, literally. Alltså, det, ja. Det låter så om de är 10 dagar för en sexscen. Jesus. Jesus. Ja. Okej, okay, så vi går vidare på Warwick. Ja. Yeah. Hoppat av, fan. Har hoppat av? Hur kommer det sig? Jag pallar inte skolan, jag vill ha ett jobb, fan. Ha ett jobb, fan. Ett bra jobb. Ja, fan. Vad är det för något? Har du fått bara kontakt med de här snubbarna? Ja, men jag får kolla på det. Så när vi ses så hälsar vi, men... Ja, du vet, han rör den där direkt lite. By the way, alltså, du vill inte prata om han anskar då? Nu? Ja, om de... Nej, vi pratar om han nu. Skitsamma. Då kan komma in först en gång till. Nej, men det är han ju debatterar en gång. Okej. Okay. Anskar. Nej, men jag fick se lite... Vad sa du? Prästen? Ja, prästen. Ja. Han har bara skrivit massa så här sjuka... Alltså han typ förnekar allt fortfarande. Även om han erkände i streamen.
så går han tillbaka till att regressa. Så går tillbaka i sina åsikter. Men alltså, kolla, du har en person som erkänner att okej, okay, de medger att de har fel. Ja, men alltså, att de har lärt sig något. Kolla här, han sa så här. Först i streamen sa han, ja, det är en ockupation då. Ja. Men sen när han skriver till hans son, säger han, det är det inte. Okej, men då är han oärlig. Om han erkänner att en ockupation sen nästa dag, då går han tillbaka till sin originella. Mm. Då är han inte där för att hitta ny information eller utvecklas. Nej. Så det är meningslöst prat. Bad faith. Ja, bad faith. Okej, vi går vidare då. Hör, ge mig den. Jag har filmat, klippt och la ut allt. Oj, så blir jag våldsam. Han blir våldsam, men har inte den grejen då. Du vet, han börjar undra vad fan är det som händer. Jag vet, jag fick upp det lite här. Shit, vad fan är det för något shit? Upp till bevis. Ja, mina övergångar, jag gillar bevis. Ifall det var den som förändrade Lizzie. Upp till bevis, du vet, han vill se ifall, om, du vet, han vill se om det ändrar andra folk också. Oj, vänta, ska vi se. Jag synen var ju rätt chefer. Jag menar, vad var det? Var det 72 som vi behövde införa en lag att förbjuda män att våldta sina fruar? Han skrev det in när vi släckade av rave. Vi behöver gå tillbaka till rave, fuck han. Nej, men fuck that. Ja, okej, okay, absolut. Men det är bonkus, ja. Hej, grabbarna. Bra, grabbar. Vill du vara där för något? Nej, ingen aning. Ingen aning. Jag vet faktiskt inte. Ingen aning faktiskt. Gå verkligen runt. Ingen aning. Är det som Tarantino ser nu, kolla? Nej. Ingen aning. Nej, ingenting. Det är som Tarantino... Det pushar. Säkert pushraktigt. Jaha, okej, okej. Vad snackar de? Vad snackar de? En minut senare. Ja, det var Det så nödvändigt. Ja. Roligt ju. Ja. Jag bad dem improvisera. Det var bli galna. Ring. Hoppa. Det är ju slow motion, du vet, för att visa lite effekten av vad den kan ge. Du vet hur han ser det efter allting, du vet. Vet du många gånger jag har hoppat över den här muren? Jag också, brorsan. Jag också. 100 gånger. 1000 gånger. Ja, det är shortcut. Ja, det verkligen. Är shortcut. Du ska... Råslätt, Jönköping. Du ska inte värsta, jag har värsta vägen. Bror, nu det här nere. Jag har tagit bort allt. Det är bara parkering här. Det är... Nej, det är annorlunda. Det ser mycket bättre ut nu. Ja, men inga bussar där och sånt längre. Ja, men det... Du vet, det är en tagning fortfarande. Men. Bra, han säger. Var är med dig? Jag är i Pandora. Är det han sa? Vad jag tror jag är i Pandora, du vet, jag fick det från God of War 1, du vet. Ja, Pandora. Pandoras box. Du bara la in alla möjliga referenser. Nej! Vänta, Nav säger att han har varit i Råslätt, va? Ja. Var bor du i Jönköping? Jag tror inte det. Han får se mer Råslätt snart. Kolla här. Får du se mer Råslätt? Kolla. För det där var helt improviserat. Kolla här, ser du bilen? Ja, men du vet att det du filmade, där är olagligt. Jag vet, det är olagligt. Det var improviserat. I don't know whose car that is. Sorry. Det. Och du vet, så nu fattar han att den ändrar liksom bra folk till dåliga. Så varför inte testa den på en dålig människa? Så kanske den blir bra. Så då börjar folk ställa frågorna, varför händer inget med honom? Men för mig är det som liksom... It has chosen him. Du vet, vad som finns i liksom Pulp Fiction, själva väskan. Du vet, en hemlighet, varför det inte funkar på honom? Du vet, det är som en symbiot, den väljer inte vem som helst. Det är också grejen med Vorix.
Mina tagningar har alltid vitt i sig, vet du det? Vad säger du här? Naps har ju varit i Råslet nu. Ja, oh, nej, soft, soft, soft. Mm. Ja, det är en cool scen. Den här musiken är från ut Ice White Shut. Just det. När Nicole Kidman och de ska du pippa. Eller de tjafsar för att de blir för pengar. Ja, oh, just det. Det här var de fucking tillfälliga skolorna. Ja, oh, bror. Baracken. Det här var inte permanenta skolor, det var tillfälliga. Ah, right. Mer under konstruktion. Bro, kolla hur jag filmar här liksom, hur jag klipper också. För att vara 17 år, jag är rätt stolt över det här, kolla här. Hur mår du, brorsan? Ja, du vet att jag inte mår bra. Hur mår du? Den här dagen har varit helt sjuk, du fattar inte. Skulle du tro mig ifall jag sa att hittat en grej som kan ändra folks personlighet? Vad fan snackar du då? Det är helt sjukt, kolla på den, bara kolla på den. Du måste skämta med mig, eller? Nej, jag lovar, det har funkat innan idag. Det funkar inte på han heller. Men nu ser han... Ja, vem är det som skriker? Fan, det är en helt lugn kille som börjar skrika. Samtidigt. Är inte han världens lugnaste person? Det ser du, det var föremålet som förändrade han för några timmar sedan. Okej, jag tror det, men det verkar inte funka på mig i alla fall. Ja, jag märker det. I alla fall, jag måste gå nu och ha 4 kilo att avrätta. Okej, paus en gång, paus en gång. Ja, 4 kilo avrätta. Ja, ja, ja. Okej, kolla. Vet du vad jag tycker, Beyond? För att vara 17, alltså det du har gjort är extremt bra, men vet du vad som saknades? Men det jag förstår är för att på den tiden det fanns inte. Du, det är inte filmningen, du filmar jättebra. Du hade haft en bättre kamera. Ja, det är och, skitbra. Ja, of course, skådespelare som är lite mer naturliga har delt. Men jag menar, det är egentligen editeringen där. Du behövde ett bättre program. Vad använder du? Windows Movie Maker? Nej, jag använder faktiskt Pinnacle. Vad är det för något? Pinnacle. Ja, Pinnacle Studios. Vad är det? Ja, jag vet inte vad det är. Det var stort förr i tiden. Jag vet inte om det är stort längre. Det var rätt bra då. Det var det jag använde liksom. Jag var bra på det. Ja, jag trodde om du hade använt dagens editeringsprogram, det hade varit så mycket bättre. För att jag ser vissa saker här som du hade fixat. Till exempel synkningen mellan när de pratar, du hade synkat det på ett bättre sätt. Om jag ljudeffekterna, allt det där. Ja, men kolla, kvaliteten på videon är inte tillräckligt bra för att... Jag har det i mig, va? Man ser ändå att liksom, det här är ändå jag tycker du borde göra ett nytt försök. Jag tycker du borde göra en kort film till. Alltså max 9 minuter lång. Ja, ah, okej, okay, okej. Okay. Vad heter din konto nu på YouTube? Vad säger du? På YouTube. Vad som? Ditt konto. Jaha, Beyond... nej, du söker på Tarantino 1, 2, 3, 4, 5. Eller Tarantino 1, 1, 1, 1, 1. Jag har 140 subscribers nu. Ja, ah, det. Ja, ah, där är Beyond anime. Okej, okay, okej. Okay. Jag vill visa den här Jodot Teller. Jag är det där bara en kort scen. Jag ville testa med honom. Han är bodybuilder, du vet. Så jag testade en scen med honom. Jag ville ha han som pusher filmerna, du vet, som en indrivare. Är det du som spelat in det? Ja, ja, ja. Kolla, ja, det här är, kolla, ja, okay. Dagens Hasoni. Ja, det här är jag, det här är jag. Kolla den här scenen. När var detta? Var det förra året? Ja, ja, exakt. Tjena mannen. Vad snackar du med mig, Gary, mannen? Vet du vem fuck jag är, men? Nästa är bara lite där, av oss. Jag skyllar dig, han. Vad ska jag? Du bror stägen. Vet du vem jag är? Ja, det är jag. Okej. Cut. Jag vill bara visa hur han såg ut liksom i en wide shot. Ja. Cut. Kolla till. Vad sa du? En till med honom. Och tillbaka. Vad gör det? Ja, jag är tillbaka. Men när var detta? Förra året, bro. Förra året. Ja. När var... In på shorts. Du som har gjort Andrew Tate. Jag har klippt dem. Jag har lagt lite. Jag har velat fiska lite subscribers. Du vet, jag har försökt lite. Jag har 140 snart. Ja, men det lyssna, det är inte på YouTube du fiskar, det är på TikTok. Jag vet. Jag... YouTube är dött för nya creators. Ja, men kolla min
min hög in på videos. Min bästa video har 18 000 visningar. Jo, men du hade, alltså hade du lagt så mycket effort på TikTok, du hade haft 100 000-tals visningar. Mm. 100%. Ja, ja, ja. Vad är den då? Den är där. Det är min kändaste video. 14 år sedan. Jag är jägare. Herregud. Pedofil och nazisbögar. Premiär bara i Rosle Central. Ding, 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 ding. Han var mentalt sjuk den snubben. Han var mentalt sjuk, ja. Ja, ja. Han kallade sig Peppe antifascist. Mm. Ja. Han var med i AFA. Ja, exakt. Jag känner bara att kolla fram ut på min film. Bara slutet där bara. Okay, okay. Du vet, han skjuter. Ja, eller är det tillbaka. Så får de se vad de pratar om. Det är som Tarantino senare. Du skulle inte hoppa över då? Jo, bara när de pratar och sen när det händer. Okay. Det räcker. För det blir så långt liksom. Fan, här får vi se liksom den här planteringen då. Man ska alltid ha planteringen fel. Med det. Hej, jag vill bara säga att flera människor kommer att dö när som helst och jag vet vem det är, så kommer att göra det. Jag tänkte fan jag visar den här till hela min klass, du vet. De bara satt där. Du vet. De var... Och jag hade en våldsam film, du vet. De bara, fan är det här? Jag bara, det fucking film. Nej, vänta. Säg inte till mig att den här svarta snubben var 17 år också. De var unga, bror. That's what I'm saying. De var unga, de satt där, de rökte grejer, I don't know. Just see this. Skatteverket. Nej, det går bra för mig. Jag tjänar mycket. Men jag har ju eget företag. Du jobbar ju för staten. Det är mycket svarta pengar. Vad ska jag göra? Jag kan... Hey Gab, varför lever vi? Ja, eget det, företag. Ja, lite som Zuckerberg kommer in. Ja. Det är dåligt. Death. Ja. Ja, Death kommer riding in där. Riding on a pale horse. Ja. Vadå, djävulens vilja? Snacka om livet och sånt. Jag säljer insatser. Djävulen. Gud. Ja, just det. Så han hörde sig för skratt. Ja, lite. Okej. Jag säljer insatser i det, därför jag undrar. Jag har alltid tänkt på det. Jag lovar dig. Men jag ska klippa det, fan! Kolla här, kolla! Galna snubbe kommer att spela sig maskingevär. Är det Guds vilja eller jävlens vilja då? Du vet, vad om en galen kille kommer att skjuta oss med en liksom... Maskingevär? Ja! Bra fråga, vad tycker liksom? Du? Vad tycker svara på din egna fråga, Björn? Exakt, är det Guds vilja eller är det djävulens vilja? Och det sjuka är okay, att det här är en riktig anekdot som hände på riktigt mellan några i Roslet. De satt där ute vid jobbordet och sa exakt det här. Jag bara, shit, det här vill jag ha med i en film någon dag. Och så hade jag det. Ja, men vad tycker du? Vad är svaret? Svaret är, om det här skulle hända, då, nu när jag har blivit lite bättre mot med alla och så, det är nog Guds vilja. Du menar om någon blir skjuten med maskingevär, är det Guds vilja eller djävulens vilja? Vad säger du? Jaha, du menar så, förlåt. Jag trodde, det var ju det han ställde, den svarta snubben, det var det han frågade, eller? Ja, vet du vad? Jag vet själv inte svaret på den frågan. Ja. Faktiskt. Helt ärligt. Jag skulle säga att det, den personen som sköt, det var hans vilja. Mm. Ja, exakt. Om man tror på fri vilja nu. Det kan man säga. Men man bär ansvar för sina handlingar. Men fortfarande, är det Guds vilja eller djävulens vilja? Jag tror inte någon av dem, om båda existerar nu. Varför, det, om vi människor har en fri vilja, då är det vår vilja. Ja, jag var inte så... Alltså, det var jag att tro på i alla fall. Ja. Fan, du har en poäng, Vad bra. Musiken alltså. Han blev värre bara. Av Oryx. Var fick du det här vapnet ifrån? Helvete, var fick du det här? Det här är ett alltså en äkta alltså replika, du vet, sån du alltså vet du, sån koltjuvär som skjuter så här metallkulor, så här små metallkulor som var softair. Ja. Nej, inte softair, jag vet det. Luftjuvär som jag fick låna av min vän, du vet. Det skjuter sådana här metallkulor. Ja.
En sån här inte lagliga. Avlånga, typ som ett skott då. Ja, nej, nej, det var mer kulor. De var lagliga, eller, nej, de var olagliga. Men jag var tvungen att säga att det är inga skott i. Du vet, sen de kommer. I alla fall, kolla på det här. Men det ser äkta ut, eller hur? Ja, det ser ut som fucking Terminator här. Ja, men det ser äkta ut i alla fall. Ja, det gör det. Ja, ja, ja. Kolla här, kolla vilken shot. Fan, jag är stolt över den här. Man ser deras rätta lite där. Ja, i reflektion i glasögonen. Ja, ja. Det här, en katt också bara. Jag gillar att klippa så mycket. Damn, motherfuckers! Damn, motherfuckers! Här har jag bara faktiska effekter. Låt från munnen, låt på tröjorna. Lampan, flashlampa. Jag skjuter dem egentligen, men jag fick inte dem. Nej, jag skojar. Kolla, kolla där. Jag tror att det är samma. Det är samma tillfälle. Sorry. Ja, bror. A for effort. Alltså att du fick polis där. Eller hur? Vapnet. Den här one shot var amazing. Jag tyckte den var bra. Som sagt, idag du hade kunnat använda bättre ljudeffekter, bättre lighting, bättre kamera. Det hade tagit det till en annan nivå. Ja, jag tror också det. Walla, walla, Ahmed. Men du borde göra en försök. Gör en kort film till. Gör en kort, låt det dröja liksom, låt det ta lång tid, men testa. Jag har några manus, jag har några manus, jag har kamera, alltså jag borde bara köra, valla. Ambulans komma och de kunde komma, för det kostade 5000 kronor för dem. Döda. Jag var tvungen att filma dem där, helt döda bara, kolla här. Vad gjorde du för att få dit polisen? Jag pratade med, jag bara kollar. Det är en dödsscen. Det är någon som blir skjutna. Jag behöver att ni är hjältarna. Och kommer gripa den här mördaren. Nice. Det sa jag. De bara, okej, nice. Du vet. Jag bara, ni kan inte fucka mitt manus. Jag bara, de bara, vadå? Jag bara, han kommer skjuta en av er genom liksom rutan. Och då kommer du gå ut och sen skjuta honom i huvudet. De bara, nej. Nej, du vet, de bara... Vi får gripa killen och lägga in den i bilen. Mer gör vi inte. Ja, det är klart. Jag bara fuckar mitt mästerverk här. Ja, vi ställer krav på polis. Ja. Jag skulle bara spruta lite blod på han. Jo, men det var alltså, jag tycker ändå det var coolt att de ställa upp. Det är inte många som hade gjort det. Ja, men jag kan inte heller filma. Du fattar det. Nej, polisen vill inte ha reklam där och bara skjuta en i huvudet. Det är sant. Men vet du vad? Det är sant. Jag fick dem i filmen i alla fall. Ja, 100%. Det är inte många som har ute. Sent. Fick ont faktiskt. Pipparna satt. Fitta, varför? Helvete. Metareaktor. Ja. Kolla, hela rosset kom. Jag lovar dig. Bakom kameran. Vi ber dem hålla käften flera gånger. Så här, jag bara, shut the fuck up. Take one. Light, cameras, action. Kolla, mina spira byggdes. Spira. Mm. Ja, det är ändå lite... Var du och de byggde den? Ja, de var på att bygga Spira. Ja, det är historia ju. Ja. Du, den här scenen, jag ville bygga upp till en tvåa egentligen. Det var okej, hur kan jag göra det här? Känner ni den här musiken? Är det Once Upon a Time in America? Där, ja. Eller vet du det? Det är amerikaner. Ja. Nej, men det är Inglourious Basterds, eller? Ja, oh, Ambros, kan ju! Vilken scen? Jag vill inte se filmen, det är till biografen, va? Ja, inne i biografen, exakt. Ja. Det är någon tjej blir skjuten av hans skådespelare. Ja, exakt. Ja, kolla här. Jag tänker, fan, den har bara gett mig otur, du vet. Fuck den här Warwick, du vet. Bara skriva, du vet.
här är historien. Det passar musiken och kolla min åkning här nu. Med en drone, den scenen. Nej, han har alltid handheld. Det fanns inga drones. Han körde allt fucking Dogma-film ju. Ja, ja, ja. Han. Du är med många vinklar. Du vet, grodvinkel, fågelperspektiv, God's eye. Stå farväl. Hej då, Oryx. Hej då, Oryx. Men vänta. Hur visste han att den heter Oryx? Egentligen så var det, jag skulle säga, fuck you, Oryx. Men var fick han namnet ifrån? Han bara sa det, från ingenstans. Vadå, så han har bara gett namnet utan att... Ja, han gav den ett namn bara. Okej. Okay. Ja. Men Elisa, konstruktiv kritik. Nästa gång du gör en kortfilm, om du inte säger varför något hände, då är det ett slags det är ett hål. Plot hole. Du förstår vad jag menar. Ja. 100%. Men jag som sagt, jag kollar ju mer story. Självklart. Sen är jag lite snäll. Självklart. Hade jag ute i ras hade jag tänkt på varje plot hole, tror jag. Ja. Stänger Mori. Ser ni? Men vad slänger du i då? Det är så man gör det praktiska effekter. Okej, grabbar, kolla. Det är sten, va? Ingen fattar någonting i skolan. De bara, vad slängde du den? Det var jag. Ser ni stenen? Men vad är det du slänger i? Ja. Sten? Det är sten. Det är sten. Ja, det är snyggt. Det är snyggt. Ja, det är snyggt. Jag är rätt stolt över det. som sagt, jag är fan stolt alltså ändå att ha ut en kortfilm. Tycker jag. Är det någon annan som kommer hitta Oryx? Han går förbi där, du vet. Han tänker på sina problem. Men vad fan är det för något, du vet? Här kommer han. Det kommer on shore. Så innan var det i förorten, du vet, bland laddarna. Ja, exakt. Nu kommer det till... Nu är landet. Nu är det, vet du, svenskarna... Ja, exakt. I deras förort. Det var det jag tänkte. Du vet, fast det är mer en annan... Vet du det, vad säger man? Svensk, vet, suburban area. Exakt, liksom. Exakt. Det var där jag ville liksom... Han är den enda... Den enda... inte... Det är som Wigga. Fast, ja, lite. Men den här killen är ond också. Han är riktigt the only wig in the village. Han är riktig mördare han. Och han ska ändra sig. Kolla här. Vad fan är det här för? Han råkar kolla in i kameran där. Men vet du vad? Jag låter kvar. Jag tänkte, lite mer sinister tänkte jag. Okej. Är du? Ja. Han skulle inte kolla in i kameran. Eller? I one line. Bam. Change today. Nice. Ja. Jag gillar musiken. Ja, bra. Alltså, tack så mycket. Jag har alltid haft bra filmmusiksmak. Ja. Tack vare min... Problemet är om du ska göra riktigt nu, om du ska göra riktigt kortfilm som du vill ställa upp med i tävlingar och sånt. Du kan inte använda superkänd musik från Hollywoodfilmer. Det är den. Ja, exakt. Men du vet, jag måste mejla dem. Nej, men du behöver inte. Det finns idag, det har ändrats idag. Det är så lätt att göra en film. Det finns så många hemsidor som erbjuder toppklass filmmusik till ett jävligt billigt pris. Du kan bara prenumerera för en månad, ladda ner det du behöver och sen gå vidare. Alltså riktig filmmusik från filmer? Ja. Alltså riktig filmmusik som skapas av riktiga film... Det finns så mycket. Alltså det är speciellt när du vill ha en kortfilm. Du kanske behöver 3-4 låtar som du kan använda olika gånger. Och sen... det är tänkt spår. Bara börja. Skriv ett manus först. Eller hur?
Jag har några idéer faktiskt, Averås, helt ärligt talat. Jag har skrivit några synopsis, han har sett dem, men jag har inte fullbordat dem än. Men jag har några bra idéer. Okej, du har tre punkter du behöver tänka på. Manuset ska vara anpassat till din egna budget. Mm. Okej? Okay? Mm. Så du ska tänka, det ska inte kosta mer än vad jag har råd med. Mm. Så du vet, du kan inte ha en scen där du har en fotbollsstadion packat med folk. Du har inte råd med det. Exakt. Okej. Okay. Jag är inte Kristoffer Nolan. Precis. Nej, men du har inte en miljon i budget. Så du vet, du får tänka att det ska basically vara gratis nästan att göra det. Ja. Så du behöver använda dig av dina styrkor. Det som finns. Du har många locations som du kan utnyttja. Det som är bra med Sverige är att det finns många locations. Där är inte massa folk som man kan ha. Man kan gå dit på tomma tider eller så. Men också att du behöver tänka på en annan sak är att när du skriver manuset, se till att den inte innehåller orealistiska scener som du behöver CGI för. Exakt. Nej, men jag har alltid gillat praktiska effekter jag vill göra. Exakt. Med praktiska effekter, ingen CGI plus inga så här spektakulära actionscener eller något som du har inte råd med. Så om du vill göra, du måste tänka att manusets styrka måste vara själva storyn. Ja. Du, Ahmed, yes, vi måste lägga ner nu. Men jag tänkte se det, brorsan. Ja, exakt, väldigt sen nu. Men ska vi bara se trailern för Wahid 3? Hur länge sedan? Hallå? Vad sa du liksom? Jag sa, vill du se... Jag tänkte så här, får jag förklara din roll i den här trailern? Med att du är här? Ja, absolut. Jag har bara editerat den. Ja. Jävla snyggt du gjorde den. Ja, vi kan kolla lite på den. Vilken av dem är det? Nummer 3. Aha, 3. Okej. Okej. Jag har en fråga till Averås. Mm. Averås, vad tyckte du om den dagen jag kom till dig med sammanfattningen? Du kommer ihåg, jag tyckte det var... Ja, jag kommer ihåg. Jag tyckte det var intressant. Men jag visste att det var så här intressant för att själva, vad ska jag säga, själva, vad heter det? Det finns ett ord som jag letar efter. Konceptet var unikt. Ja. En superhjälte för Mellanöstern. Ja. Jag kommer ihåg, du gillade det som fan. Du trodde på det, bror. Och nu liksom, vi har 3 böcker. Det är sjukt. Mm. Ja, det är amazing. Det är bara att ta, som sagt, när det kommer till den här mediebranschen, allt handlar om kontakter. Verkligen. Men bror, vi är fortfarande de enda Jönköping som har skapat serietidningen. Hisham är den enda Jönköping som har skrivit till serietidningen. Den enda. Eller som gör, det är inte som har gjort det, men som gör det. Det finns ingen som gör det i Jönköping. Nej, det gör det inte. Vi har kollat. Ja, du. Ja, ska vi se trailern så tänker vi avsluta. Yes. Jag vill gärna visa andra hur grym du är på att göra trailers. Det här är så duktig. Jag tycker i alla fall... Nummer 3 är väl min minsta favorit av de trailers vi har gjort. För de andra har varit... Jag vet inte. Det handlar ju också om musikvalet man får. Ja. Yeah. Och försöka synka till musiken. Ja, det är lite svårt med den musiken jag har. Just kontaktmässigt. Okej, då kör vi. Ta fullscreen för att den är anpassad för fullscreen. Den ser inte bra ut så. Det är sant. Okej, vi kör om. Det är ganska bra här. Så. Jag tänker så här, tekniskt sett det här var den bästa. Men jag fattar vad du menar. Det är inte min favorit heller. Ja, eller hur? Därefter ISIS. Eller då under ISIS men... Musiken var inte min favorit heller. Nej, det gjorde bra. Det är bara att man får nu. Den här? Ja. Jo, jag blev lite vanlig här och där. Relevant.
Stallone, för vi använde royalty free music på nätet. Du ser att musiken har för högt tempo för tidningen. Det är inte det. Det är det. Jag kunde inte tweaka det på något sätt för att det här var ändå det snabbaste jag kunde göra att människor ska kunna se vad som finns på tidningen. Jag hade önskat om det fanns en långsam version och en snabb version av musik. Jag håller med. Ja. Som sagt, vi kan gå med i den grejen. Vi kan ha en riktigt fin musik. Vad tycker du? Mm. Vad menar du? Man kan ju betala en grej för att ha riktig filmmusik med. Men det vill jag inte. Man får ha riktigt så här Terminator eller Robocop. Nej, det är man får ha. Ja, ja. Det kostar asmycket. Original. Det är så va? Ja, det kostar fett mycket. Speciellt. Bara vilket? Vad sa du? Vad snackar ni om? Man skulle använda musik från alltså som från stora filmer. Typ Terminator. Ja, exakt. Det kostar jättemycket och jag tror inte det är möjligt för de flesta. Men det, man behöver inte göra så. Man kan hitta sin egen musik som man kan göra i, vad ska man säga, episk eller legendarisk. För det finns så mycket work där ute på Fiverr, på royalty free music sites. Du kan välja ut amazing pieces som du kan använda till din trailer, till din film. Och sen med tiden, du kommer gilla det mer och mer. Man behöver inte alltid kolla, till exempel när Tarantino tar en piece. Ja. Det är inte att han försöker inte alltid kopiera någon. Ibland när han hittar något originellt som han vill ha i sin film. Ja, något som passar hans scen liksom. Mm. Exakt. Men du ser här, alltså det finns sån här gratis, men det finns också såna subscription som betalar kanske såna här. Ja, license. Kolla här. Okej, det är inte så farligt. Okej, men du Ahmed, tack. Jag vill tacka dig för att du var med idag. Jag tänker att vi får köra en Ryssland-Ukraina på onsdag istället. Kanske. Update. Shit, klockan är 20:12 nu. Ja, exakt. Fan, jag börjar klockan 8 imorgon. Du får så bra, Avros Habibi, bror. Det är samma, bror. Alltid kul att prata med dig. Vi pratar samma, lite oftare. Bror. Det är samma. Men, bror, är du här på nyår? Jag vet inte, jag kommer vara i Jönköping till julen. Okej. Okay. Så vi kan träffas då. Okay. Jag kan träffa dig och Hisham för att vi kan träffas, vi firar ändå inte. Så... Vi måste ses, bror. Saken är så under julen, du vet, har jag lovat bort mig till Stockholm. Ja, just det, så var det. Ja. Men är du tillbaka? Jag tänker att jag är tillbaka dagen efter jul. Okej, men vi får planera något. Absolut. Yes, Ahmad. Okej, okay. Och by the way, Beyond, bara en sak. Messa mig så jag kan spara ditt nummer. För att min telefon har varit fucked. Jag tog bort allt och sen började spara om det igen. Jag har ditt nummer med alla namn försvann. Jag har bytt nummer själv, bror, men jag fixar det idag. Okay. Jag fixar det nu. Okej, perfekt. Tack så mycket allihopa för att ni var med. Love you guys. Hejdå. Love you, Avros. Tack så mycket. Bye bye. Masalam, okej. Ha det bra allihopa. Hejdå. God fortsättning.